Henrik, jag har en liten surprise till dig idag. Berätta, börssurr, 75. Vad sa du, 75? Ja. Helt otroligt. Visst är det. Vi ska koppla lite nya grepp och vi ska försöka göra en sexig och lite diffus anspelning på vad programmet innehåller så att lyssnare liksom inte kan låta bli att höra på allt. Vad är dina hooks idag? Börskraschen är över, chipsfesten börjar. Det var ju inte hemlighetsfullt allt, du avslöjade allt precis. Jag ska på en spännande resa, jag har ett börsmysterium och en hemlig parameter. En mystisk parameter. Och en historisk krasch förstås. Nu kör vi. Otroligt, nu kör vi. Var är du någonstans? Henrik Mitterman, Gabriel Mellqvist heter jag, för en gång skulle ut och röra på mig. Henrik, du är på ett flärdfullt hotell, säger jag. Ja, väldigt trevligt hotell i Lilla London, Göteborg. Vet du varför det kallas Lilla London? Nej, det har jag alltid undrat. Ja, jag googlade precis på det. Det är så att eftersom det är en stor handelsstad så var det väldigt många britter som bosatte sig här på 1800-talet och på det viset är det. Jag är på Men väg. du ser ut som att du är på väg någonstans. Det där måste vara någon flygplats. Det är Arlanda flygplats. Jag är på väg till Stora London. Och vet du varför det heter Stora London? Nej, det vet inte jag heller. Men jag är på... faktum är att jag skulle sända podden. Jag har ett flyg 10:11. Det är torsdag förmiddag. Vi spelar in det. Jag tänkte tanklöst att vi spelar in podden från Arlanda. Och då sa ju du att det får man inte göra. Man får inte filma på skyddsobjekt, flygplatser. Och då skrev jag till Clarion där vi har båda bott. Vi har pratat om Clarion hoteller, att det var så trevligt. Och jag fick låna ett konferensrum med utsikt över start- och landningsbanan. Alltså de bevisar sig återigen. Det är ett väldigt, väldigt trevligt hotell med väldigt sympatiska människor. Hoppas de kan fixa lite snygga landningar i bakgrunden också. Ja, exakt. Det ser ganska snöigt och risigt ut annars där bakom det. Otroligt mysigt tycker jag med snö. Barnen är överlyckliga, ville gå till skolan tidigare än vanligt för en gångs skull. Det händer ganska sällan om det inte snöar. Och börskraschen är över. Ja, det är den. Det är den verkligen. Nvidia kom igår och sopade undan benen för alla skeptiker. Särskilt Henrik Mitterman. Jag vet inte hur det ser ut på underkroppen, men jag antar att du inte har några ben kvar. Alltså det var en fantastisk rapport från Nvidia. Jag kan tipsa alla om att gå in och läsa Elinor Beckett, vår kollegas analys på efn.se om denna fantastiska rapport som slår marknaden på alla sätt och vis. Otrolig tillväxt, fantastiska vinster och en guidning inför framtiden som är ljus. Nvidias rapport stärker också bilden av stärker förstås bilden av optimism kring AI, men den båda liksom dessutom gått för produktivitet och tillväxt i ett större perspektiv. Det skrev Mohammed El-Arian, profilerad ekonom som alltid uttalar sig i tv efter chipsjättens rapportrustning på onsdag kväll. Och på vilket sätt ska det frälsa världen? Ja, men det ska väl frälsa världen genom tillväxt, och nu visar man att investeringarna fortsätter och det kommer att liksom droppa ner till jobb och välstånd åt en bredare allmänhet, den nedre delen av K1 som vi oroades över fram tills igår kväll, fram tills onsdag kväll. Exakt, men nu är det slut med K1, nu är det bara V1 som gäller, eller? Nej, det tror jag inte. Faktum är att när vi spelar in det här torsdag så är ju Walmart på väg att rapportera och det vi har sett från amerikanska konsumentbolag hittills har ju varit ganska dystert. Walmart var ju också i ropet eftersom Scott Bessent påpekade att Walmarts Thanksgiving-påse blivit billigare i år. Matinflationen var bekämpad. Tyvärr stämmer det stämmer, men det stämmer också att Walmarts Thanksgiving-påse, alltså kalkonen och allt du behöver för att fira tacksägelsedagen, också blivit betydligt mindre i år. Så det är krympflation som förklarar de lägre priserna i det fallet. Inte bra. Det där är inflation på riktigt. Ja, det är det ju. Ja, men du, jag bara funderar på det med Nvidia, de är ju väldigt tydliga med sin guidance framöver. Att vi liksom, det kommer att vara guld och gröna skogar. Kan inte de här börsbolagen bara sluta med det? Sluta berätta om vad de tror om framtiden? Ja. Och bara berätta vad som har hänt. Vad ska vi journalister göra då? Allt vi gör är ju leta efter framtidssignaler när vi pratar om rapporter. Ja, men vi kan ju spekulera om det här.
Det är ju det som vi kan surra om. Men jag förstår inte. Och jag tror att i USA finns en annan tradition. Det vet du bättre som har bott där och följt marknaden. Absolut, de är ju väldigt tydliga med hur amerikanska bolag guidar ju väldigt tydligt. Ja, men det finns även en del svenska bolag som har börjat med detta trams. Och jag pratade med ett sådant bolag och de trodde att det liksom låg i korten, att man var nästan lite halvtvungen att göra det. Vilket de inte alls behöver göra. Nej, det behöver man inte. Men jag tror att om du vill snacka upp aktiekursen så kan det vara bra att göra det. Och det vill många. Och om du rapporterar ett bakåtblickande kvartal samtidigt som omvärldsbilden på något sätt har förändrats under tiden efter att kvartalet tog slut. Kom ihåg att det tar ju ofta en månad innan rapporterna kommer. Eller om liksom vinden har vänt. Så är det ju rimligt att man delar med sig av den informationen, kan jag tycka. Och jag tycker det är det göttigaste att höra vad folk tror om framtiden. Ja, men jag tycker det är kul också. Jag menar, som börssurrare eller vad vi nu ska kalla vårt yrke, så är det ju naturligtvis väldigt roligt. Men jag kan inte riktigt förstå det. Jag har faktiskt skrivit en liten IR-manual som kommer på efn.se under fredagen. 15 råd till bolagskommunikatörer. Jag tänkte du kunde hjälpa mig att eller antingen hissa eller dissa det jag skriver. Ja, kör hårt. Ja. Beskriv vad ni gör. Ja, det har jag ju pratat om förut, att det är ju bolag väldigt dåliga på. De älskar ju floskler och breda värdeord istället för att beskriva vad de gör. Så tummen upp, exakt. Fortsätt. Och jag tog faktiskt stryk på, jag tror det var du och din andra parhäst, Elin, som dissade SKF förra veckan. För att de ju skriver att de bekämpar friktion för att världen ska röra sig framåt. Mm. Men i själva verket gör de ju kullager. Väldigt poetiskt i och för sig. Jo. Men de allra flesta räddar ju liksom inte planeten och det är helt okej. Det är alltid viktigare att företaget säljer sina produkter än att prata upp aktien, är mitt råd nummer 2. Ja, det skulle du ha sagt inte Lego, men det kan vi prata om sen. Ja, exakt. Och sen ska ju liksom vd då inte ha synpunkter på kursen, något som ofta upprepas, men det stämmer ju inte riktigt för de har ju liksom en idé på något sätt om var kursen ska stå och ofta högre. Det där är så tröttsamt. Det där har jag lärt mig. Jag har lärt mig som journalist först att man inte får fråga vd om vad de anser om kursen. Nej. Men jag frågar alltid ändå eftersom hälften av dem faktiskt svarar. Och de säger alltid samma sak. De säger jag kan inte uttala mig om kursen, men... Och sen säger de att det borde vara högre värderat och folk fattar Exakt så. Få marknadsföringen att hänga ihop med IR om det rör sig om ett konsumentbolag. Och som konsumentbolag, använd aktieägarna som ambassadörer. Ja, såklart. Det har ju inte Lego gjort. De har ju använt aktieägarna som rabiata hatmaskiner som kritiserar all form av granskning av det här bolaget. Klassiker med de här småspararbomberna, SBB, inte Lego, Fingerprint. Och om man ska gå på den andra sidan, de som gör det väldigt bra, så får man väl nämna Skistar. Ja, om du säger det så. Jag trodde Skistars aktieägare var bittra för att de höjde priserna i backarna hela tiden. Ja, men jag tänker de får fina rabatter. Ja, det får de. Rugvista också, bästa rabattbolaget för aktieägare. Just det. Och Svenska Brasserier som inte är noterat och en aktie man absolut inte ska köpa, min starka rekommendation. Men tydligen om man äger Svenska Brasserier för mer än 500 000 eller vad det är så får man 30% rabatt på Riche. Är det sant? Ja, jag träffade Stefan Sjöstrand faktiskt utanför Riche häromdagen. Jag träffade dig utanför Riche också. Ja. Otroligt. Otroligt. Jag ska avrunda mina spaningar kring IR, men alltså som mindre industribolag, lägg inte ner för mycket tid på IR, alltså Investor Relations. Försök att sälja produkterna och tjänsterna istället. Försök inte, köp inte in några konsulttjänster. Enda anledningen man ska göra någonting IR-relaterat är väl om man ska sälja fler varor och tjänster. Och sen, låtsas inte ha kunder som ni inte har. Många känner sig många känner sig kallade nu att prata om datacenter och AI. Men om man inte har så många datacenter som kunder och om man inte vet hur AI ska frälsa bolaget så kanske man ska ligga lite lågt. Kloka ord från Henrik Mittelman. Tack för det. Och sen avslutningsvis bara hoppa över all form av guidning. Nej, gör inte det. Guida, säg vad ni tror om framtiden. Ändra er om det inte blir som man har förväntat sig. Det är roligt att höra vad ni tycker.
Jag tror tvärtom. Det är väldigt svårt för små och medelstora bolag att nå ut överhuvudtaget. Jag tror många blir besvikna när de kommer till börsen. De tror att de ska få uppmärksamhet. De får det kanske vid noteringen. Men sen är det ingen som bryr sig. Ingen likviditet som jag tjatat om. Ingen media, för vi skriver bara om stora bolag eller riktiga bilkrascher som inte Lego. Så många blir nog väldigt besvikna och så köper de konsulttimmar. Och då ska man nog lägga krutet på försäljning och tillväxt istället. Men jag tror att prognoser och visioner om framtiden är en av de få områden där man faktiskt kan få lite gehör. Så lyssna på Henrik Mittelman och gör tvärtom. Var lite elakt, förlåt. Men du berättar om inte Lego och man häpnar. Ja, men man häpnar. Det här är ju ändå det här ser ju ut... Jag vet inte om jag fortfarande måste vara försiktig och säga att det skulle kunna vara ett misstag. De kanske tog fel kille. Men det ser ju ut att kunna vara ett Prosolvi eller liksom ett av de stora aktiemarknadsskandalerna som vi berättar om för våra barn och barnbarn. Om nu de är inte så intresserade av det. Och det verkar ju som att den senaste rapporten från Intellego, som var ganska transparent och som visade rätt mycket, man har fått kritik för dålig transparens, berätta mer om hur orderboken ser ut, och så åker man i finkan för det, helt enkelt. För det har ju bolagets vd gjort. När vi spelar in det här sitter han, så vitt jag förstår, fortfarande anhållen. Jag vet inte om man kommer bli häktad eller inte. Men det ser ju väldigt, väldigt ruskigt ut. Aktien är handelsstoppad och det har FI bestämt, och när den öppnar, om den öppnar, så kommer det förstås att bli ett moras. Inte helt omöjligt att Hans Isås blir tillförordnad vd. Det låter som ett skämt, för det här är ju en ganska frispråkig och spretig person som har försvarat bolaget på alla möjliga sätt i sociala medier. Någon måste ju komma in och ta över som tillförordnad vd, och den stackars styrelsen måste väl, jag vet inte hur man ska hantera det här, men det verkar ju som att man faktiskt har vilselett marknaden på ett väldigt allvarsamt sätt. Och det verkar ju, allt mer tyder ju på att det inte finns riktigt så stor marknad som bolaget har gjort gällande för den här utrustningen som mäter om strålnings- eller UV-desinficering verkligen har gjort sitt jobb eller inte. Men det är återigen ett exempel på att bolag kanske inte ska guida så mycket inför framtiden. Ja, nej, men du ska ju guida realistiskt. Du ska ju inte guida på ett sätt som vilseleder marknaden. Det är ju inte samma sak som att du inte ska guida alls. Du skulle man kunna säga att du ska inte lämna kvartalsrapporter. Fast det ska du ju. Fast du ska inte lämna felaktiga. Vad sa du? Då berättar man ju vad man har gjort. Ja, men så länge man berättar ärligt är det ju inget problem, och så länge man vilseleder är det ett problem. Och det borde ju kunna appliceras på framåtblickande produkter också. Jag undrar vad som händer på Deloitte just nu, Intellegos revisor, den fina revisionsfirman som tagit sig an den här kunden och blivit lite av en kvalitetsstämpel. Exportkreditnämnden EKN, som jag felaktigt pekade ut för att ha underhållit information, det var Riksgälden som var rätt myndighet när vi pratade om Stegra häromveckan. Ja, just det. Men EKN har ju också blivit lite generad av Intellego, eftersom man har skrivit reklamartiklar om sitt samarbete med Intellego. Hur man hjälper den här globala snabbväxaren att ta emot order i utlandet och inte behöver tacka nej eftersom EKN hjälper till. Det här är ju precis vad EKN ska göra, hjälpa exportbolag att säkra order och krediter, men det blir ju väldigt nesligt när det är ett sånt här imploderande luftslott som man har haft som liksom portalaffär. Ja, det får man ju verkligen säga. Du, tech- och teknikfrossan, är den över? Jag försökte säga något om ett börsmysterium för att det skulle vara lite sexigt när jag påade den här podden. Vi har funderat med mycket, är det liksom tech-oro som gör att börsen har varit orolig i november? S&P ändå ner nästan 3% i november när vi spelar in det här. Nu ska väl S&P säkert upp eftersom Nvidias rapport var så stark, men någonting har ju tyngt humöret lite. Kanske är det tech-oro, kanske är det Fed, att det kanske inte blir någon höjning i december. Kanske är det den svaga konsumenten jag pratar om. Ingen sänkning menar du? Ingen sänkning, förlåt. Tack. Men om det är teknikoro så är det lite konstigt att Stockholmsbörsen är ner lika mycket som USA. Vi har inte så mycket AI på vår börs. Vi har Munters och Atlas Copco liksom, men det visar väl att vi följer med. Men är det teknikoro och ofinansierad AI, då borde ju den blåsa all världens väg just nu, eller hur? Ja, exakt så. Men jag tänker att det är liksom de 27-åriga finanskillarna med sina dynvästar. Det är de som har lite ångest just nu.
Varför det? Ja, men jag tror att det är den typen av bolag som de har investerat i. Både på börsen, aktiemarknaden, med en del av de här Nasdaq-aktierna som har fallit rejält, får man ju säga, fram till Nvidias rapport. Och sen har vi ju hela kryptobranschen. Och det tänker jag att det är också finansdynvästar. Ja, som vad säger 27-åringarna i tråden då? Lite skeptiska. Ja, lite Dystra. skeptiska. Men tror du att de är det efter Nvidias rapport? Nej, jag skickade ju ut en liten enkät till dem igår eftermiddag, så då var de skeptiska. Men sen kom ju Nvidia och då kanske allting har förändrats. Det är det jag undrar, och det är en intressant fråga. Kommer liksom Mike Tim, Michael Burry, Henrik Mittelman, skeptiska till höga värderingar, att blåsas bort av den här rapporten, eller kommer den oron att bestå? Det är ju inte ovanligt att vi får glada nyheter som liksom utlöser en nedgång. Tänk på när amerikanska myndigheter var stängda och sen öppnade de igen, vilket var en glad nyhet. Ja. Sen dess har ju börsen varit väldigt orolig. En analysfirma skojade till och med, Bespoke Investment skojade till och med om att vi borde stänga myndigheterna igen. För att det gick bättre på börsen då. Exakt. Det är mycket bättre när offentlig sektor inte fungerar och folk inte får någon lön. Bitcoin rusar i alla fall, eller rusar gör den verkligen inte, men den klättrar sig långsamt uppåt från en botten någonstans på 91,8 tusen dollar till 92,2. Ingen jätteutandning än, så väldigt spännande att se, Henrik, om skeptikerna fortsätter vara skeptiska eller inte. Jag blev lite orolig för den här Bank of America-enkäten som du talade om i börslunch under onsdagen, tror jag det var. Roligt att du tar upp det. Den visar ju ändå att man har en väldigt låg kassaandel. Henrik? Ja? Vänta lite. Låt mig kontextualisera. Vad händer nu? För de av er som lyssnar och inte tittar så rör sig nu Gabriel i sitt hotellrum, eller vad det är, konferensrum. Har han målat upp en tavla? Henrik, låt mig presentera Bank of Americas månatliga undersökning som frågar 100 grejer om vad investerarkollektivet placerar pengar i, vad man tror på och så vidare. Stor uppmärksamhet varje månad. Den här gången var det cash level som skapade rubriker, alltså hur mycket cash man sitter på. Det är maj 2000, då satt man på jättemycket cash, uppemot 7-8% någonstans, och så går det upp och ner. Och just nu 3,7%. En väldigt ovanligt låg nivå som tyder på jätteförtroende. Alla är all in. Men det brukar historiskt följas av en ganska svag börs, säger Bank of America. Intressant. Magister Mellqvist, tack för denna lektion. Jag tror att du har helt rätt. Alltså, man blir lite lätt orolig när cash-andelen är så låg. Vem ska då kunna komma in och fyndköpa? Nu, för de av er som lyssnar och inte tittar, så håller Gabriel på att mecka med sina hörlurar. Jag fick ju sån feeling, Henrik, så jag var tvungen att... Ja, men det var jättefint. Jag kände sån lite Hans Rosling-vibe. Ja, det var en hyllning. Nej, det var en hyllning. Apropå hyllning till dig så var det en person på Twitter som skrev suverän intervju med Nalle. Han verkade road av Rish-vänsterns ordförande Gabriel Bitterqvist. Ja, det är helt korrekt analys. Väldigt trevligt. På så många sätt. Men du, apropå kloka människor, igår träffade jag Bernt Magnusson. Legend inom svensk näringsliv. Ja, det får man verkligen säga. Han är väl kanske den som har prytt Dagens Industris ettor mest under 90-talet, eller åtminstone topp 3. Vd på en rad olika bolag, styrelseordförande sedan. Han var ju bland annat styrelseordförande i Swedish Match under väldigt, väldigt lång tid. Och var ju den i Sverige som initierade hela idén om återköp av egna aktier. Och det gjorde de ju med enorm framgång. Han gissade att när de var klara med sina återköp, eller innan hela bolaget blev uppköpt sen av Philip Morris dessvärre, eftersom svenska institutioner var alldeles för fega för att äga snusbolaget, då hade de köpt tillbaka 65% av alla sina aktier. Vilken framgångssaga. Varför är det en framgångssaga att inte ha aktier utstående på marknaden? Det blir bättre vinst per aktie.
Ja, det blir det ju. Men Ja, och det gillar vi. Vi tycker om vinst på aktier. Jag gör det och jag vet, jag hör argumenten. Vi har gjort ett börslunch som var väldigt intressant om just återköp. Ja. Men någonstans känns det så bakvänt att man ska på marknaden och vara där och man ska kunna handla aktier och sen försöker man ta bort alla aktier. Men det är bitterkvist, jag är bara bakåtsträvande. Jag tycker det lät lite bittert. Jag menar, vi vill ha upp vinsten per aktie. Och det här är ju sättet liksom. De är duktiga, alltså Swedish Match var ju fantastiskt. Man kan ju också uppfinna grejer och sälja produkter och skapa vinst på ett annat sätt som inte är lika artificiellt. Det är ju möjligt, Henrik Mittelman. Det för oss osökt in på olika nyckeltal. Jag tycker det är ganska lustigt att vi är så otroligt fokuserade på EBIT, alltså vinster, och sen så innan man har tagit bort olika räntekostnader. Men räntorna spelar ju viss roll. Ja, men man är väl fokuserad på det som ser bäst ut, är det inte så enkelt? Jo, det är väl det. Men det är bara så fascinerande. Liksom, alla bara rör sig med dessa nyckeltal. Liksom. Det är ebit där och ebit. Ja, det är väl jätteroligt. Och sen är det naturligtvis de här galna grejerna med justerad ebit och ebitda och sådär. Men om man bara tar det enkla nyckeltalet som alla fastnar vid, så är det ju då ebit, vinster före räntekostnaderna. Och ja... Jag vet inte. De flesta av oss ser ju sin situation, liksom, där tänker vi kanske lite grann på den ekonomiska ställningen efter att vi har betalat våra bolån. Precis, jag tänker att jag får ihop det ekonomiskt före räntorna. och det är det viktiga. Ja, det är det viktiga. Ja. Så det viktiga är liksom känslan. Möjligen kan man väl förstå att man vill visa hur verksamheten går rensat för sånt som man inte kan påverka. För att den liksom underliggande försäljningen och det. Men jag håller med att det finns ju alltid massa saker man inte kan påverka och man måste ju leva med dem också. Lite så är det. Warren Buffett kommer man ihåg hans uttryck bullshit earnings. Bullshit earnings. Men dit jag ska till London och julen är på väg till London i form av Bank of England ska i alla fall sänka sin ränta. De fick låga inflationssiffror den här veckan. Och låga inflationssiffror är 3,6% för headline KPI. Det är det nya 1,6. Ja, och då är det läge för Bank of England och Bailey, som guvernören där heter, att bli en jultomte och sänka räntan. Fantastiskt. Berätta, vad ska du göra i London? Jag ska moderera en konferens. Svenska handelskammaren kör en private equity, alltså riskkapitalkonferens som jag brukar moderera återkommande. Och den är rätt rolig för man får en bra känsla för vad de här riskkapitalisterna som i vanliga fall är lite svåra att få tag på, vad de tycker. Och jag är förstås intresserad av deal flow, om det går lite lättare för dem att sälja sina innehav nu när vi har i alla fall några börsnoteringar. Vi har inte haft jättemånga. Kom ihåg att vi har ju haft Verisure som vi pratat mycket om. Ja. WeSport har bekräftat att de ska till börsen. Men Smartcella, som jag har skrivit i Finansmagasinet att de var på väg till börsen, den verkar inte bli av. Man kan fråga sig varför. Visma har vi väl pratat om, tror jag. Visma ska till London och inte till Stockholm. Men dystert. Om det blir mycket börsnoteringar så är det bra för riskkapitalisterna. Då kan de sälja saker. Även om de helst säljer saker till andra riskkapitalister eller utanför börsen så brukar man ju sälja genom att parallellt köra en börsnoteringsprocess och sonderingar bland köpare utanför marknaden. Jag är också nyfiken på hur lätt det är för de här riskkapitalisterna att ta in pengar. Min känsla är att det har varit ganska tufft. En tuff marknad faktiskt för riskkapitalister. Det tror inte jag alls. Jag tror att det var jättelätt för dem att få in pengar. Alltså de bra riskkapitalisterna tror jag har fått in jättemycket pengar. För folk tycker, även om, alltså i sämre tider så tycker många investerare att det är jätteroligt att placera pengar där för att de får ett kontoutdrag där det står 100 varje månad. Alldeles oavsett hur börsen går. Eftersom man inte värderar ner sina innehav utan låtsas, lite elakt sagt, att de är värda mycket. Men det finns en annan komplikation. Även om man kan hålla värderingarna under armarna i privat ägo, så när du inte säljer någonting så får du inte in några pengar och då blir det inga pengar ut till investerarna. Så den här pensionsfonden som köpte en Altor-fond eller vad vet jag får ju inte liksom tillbaka pengarna och då blir det svårare att investera nya pengar. Så att även om de bästa fonderna lyckas, även om EQT fortsätter vara liksom ett
globalt framgångsexempel, så tror jag att många upplever att det är mycket tuffare just nu med fundraising. Jag tror att det är, ja... Du får kolla runt lite bland dina kompisar. Jag ska kolla runt, men det är min preliminära känsla. Däremot tror jag att många ändå vädrar någon slags morgonluft. Däremot är jag ju väldigt nyfiken på ekonomin i London och Storbritannien mer övergripande. Det känns ju ganska dystert, skulle jag säga. Väldigt dystert. Kul annars att se ljusningar i Norden och inte minst Sverige med konsumenten som vaknar till liv. Vi har pratat om det 1 miljon gånger. Men jag var lite intresserad, eller blev extra intresserad av BHG som ni pratade om i Börslunch. Ja, Big Hammer Group. BHG Group, ja. Big Hammer Group. Men jag tänkte, alltså du, eller ifall det var Elin, dissade ju det namnet. Jag tror det var Elin denna gång, Bygg Hemma Group. Ja, men jag har dissat den förut. Jag är lite trött på mig själv. Jag ska sluta dissa. Men samtidigt så tänker jag, alltså är det inte lite självmål för oss på EFN Ekonomikanalen? Ja, ekonomin i finansnyheterna, Ekonomikanalen, det har du faktiskt rätt i. Men alltså ChatGPT har ju tidigare sagt att EFN står för ekonomi för nyfikna. Det tyckte jag var väldigt trevligt. Ja, det är ett bättre namn faktiskt. Ja. Många bolag har ju kombinationer som man sen liksom fjärnar man sig från ursprunget på något sätt. Jag tror inte Ernst Young heter så längre, jag tror de heter EY bara. Ja, det och jag vet att FAR, Föreningen för auktoriserade revisorer, inte vill förknippas med den liksom utskrivningen, utan bara vill heta sin kombination. Ja. Men det är som SEB. De vill inte heta SE-banken eller Skandinaviska enskilda banken utan SEB. Exakt. Men en BHG Group då. Ja. BHG. Det var Mattias Eriksson, en vän till podden som vi har haft som gäst. Som har skrivit intressanta böcker för övrigt om börsen. Ja. Han var ju väldigt bullish på BHG. Ja, väldigt. Och hoppas att konsumenten äntligen ska repa sig. Ja. Och aktien har gått bättre än Nvidia till och med under en kort period. Under den senaste veckan? Ja. Inte under det senaste halvåret? Nej, inte under de senaste 5 åren i alla fall. Det kan nej, exakt. Och sen har vi Thule som reviderar ned liksom sina finansiella mål om tillväxt och sådär. Men samtidigt så är det en offensiv satsning och högre ambition. Jag förstår inte det där. Ja, men så är ju skojat om att vi i media gör när vi skär ner, då säger vi att det är en satsning. Ja, då är det offensiva satsningar. Men BHG är ju faktiskt en riktigt bra aktie. Den är upp 66% på ett år. 45,5% hittills i år. Däremot är ju Thule, det kan man inte säga om Thule än i alla fall. Men den kanske kommer. Thule är väl ned, vad är det, 30% i år va? Ja, trist. Men de kom en väldigt intressant guidning på onsdagskvällen. De har ju kapitalmarknadsdag på torsdagen och på onsdag kväll så skickar de ut ett pressmeddelande där de har lite nya mål då om lönsamheten och omsättningsmålet ändras till 7% årlig organisk tillväxt. Och det är ju absolut inte dåligt på något sätt. Jag menar om man tänker att om världsekonomin växer med 3-4% eller någonting och sen har vi lite inflation på det, vad ska vi säga, 2-3%, så är väl 5-6% tillväxt, ja men då, det är väl rimlig liksom idé och så har de då 7, det är väl lite ambitiöst, men jag vet inte. Alltså, det är inte Nvidia precis. Nej, det är det inte. Över 50. Men visst, det är väl okej. Intressant med kapitalmarknadsdag. Yubico i veckan. ABB handlades ner på sina mål. Det gjorde ju också SKF förra veckan. Alla verkar ha kapitalmarknadsdagar just nu. Du som inte gillar så mycket prognoser, gillar du att alla bolagen kör kappdagar? Alltså det är väl en För det handlar ju väldigt mycket om framåtblickande prognoser. Ja, men det är väl en trevlig övning. Alltså man har ju varit på några kapitalmarknadsdagar där bolagen visar upp sina produkter och man får en chans att mingla lite med den verkställande ledningen. Inte bara med vd. Det tycker jag är kul. Jag tycker fler borde gå på de där. Det passar ju vår ambition som vi aldrig gjort något av, att vi borde lyfta fram andra chefer i bolag som finanschefer. Ja, exakt. Och jag håller med om att det är väldigt trevligt att faktiskt se produkterna. Jag tycker för mig är det väldigt nyttigt. Jag tittar på bolag med andra glasögon när jag liksom har verkligen förstått och sett vad de gör. Men de är ofta för långa och de är ofta för tråkiga.
Och det är lite för mycket att alla ska få göra en dragning som inte alltid är pedagogiskt tycker jag. Och jag har tyvärr börjat oroa mig för tendensen att alla måste presentera någon fläskig liksom uppjustering av målen som ska skicka upp kursen 3%. Annars är det ingen riktig kappdag. Det tycker jag man ska strunta i. Det räcker med att man berättar vad man gör. Ja, exakt. Det räcker väldigt väl. Och visa upp lite muttrar och skruvar och sånt där. Det kan vara ganska kul för oss som är liksom lite långt från den delen av verkligheten. Men du, apropå de här bolagsnamnen, vi skojade ju här om BHG Group och EFN, Ekonomikanalen och andra. Vet du vad EQT står för? Nej, men det låter ju som equity. Exakt, och det är lite osäkert det där med vad det liksom egentligen är. Jag har kollat runt lite på hemsidan. Många tror att det kanske har att göra med, alltså equity då. Det låter ju rimligt. Men kanske också att det står för equity, quality och thought. Eller talang. Ja, det kan man tänka på. Det kan man tänka på. EQT och Nordic Capitals fonder tror jag, och det här har jag hört på Rish av en kille som jobbade på en av 2 firmor, har gått ungefär lika bra. Sen brukar jag vara taskig mot Nordic Capital för liksom noteringar som Sint och annat. Men fonderna på liksom det stora hela har gått lika bra, fick jag höra. Men EQT har vuxit något enormt. Expanderat, köpt fonder, tagit in större fonder och blivit liksom den här stora exportprodukten. Nu växer man i Asien. Men Nordic Capital mera puttrat på. Det tyckte jag var en fascinerande jämförelse. Att du kan göra saker ungefär lika bra om nu det här resonemanget håller. Men du kan vara expansiv eller mindre expansiv. Och det blir en väldigt stor skillnad i slutprodukten. Så vi har varit orättvist elaka mot Nordic Capital? Det vill jag inte säga än, men jag tror inte totalavkastningen på Nordic Capitals fonder har varit så värst dålig. Däremot har det nog varit dåligt att köpa sånt som Nordic Capital sätter på börsen. Ja, det tror jag. Det måste väl verifieras innan man säger det säkert, men det är väl den allmänna känslan. Ja, men det finns en del bolag som har kommit Jag skulle inte lika därifrån. tydligt avråda någon från att investera i deras fonder. Vi får se som sagt vilka intryck jag tar med mig från riskkapitalisterna när jag kommer tillbaka från London. Apropå namnbyten och etymologi, jag fascineras mycket över att Black Friday, som ju är kommande fredag efter Thanksgiving, den 27, den 28 är Black Friday, det har liksom inte bytt namn, men begreppet har vidgats till Black Week. Det är mycket reor just nu. Och Black Month eller Black November, i hela månaden är det rea. Det är rea överallt och det är rea väldigt länge. Ja. Det kan väl inte vara någon bra konjunktursignal, tänker jag. Nej, det kan det inte vara, men bra för inflationen. Inflationen ned, räntor ned och då ska multiplar upp. Om priserna verkligen sänks på riktigt. Exakt så. Inflation eller illusion. Precis så. Jag träffade en intressant analytiker på Danske Bank som hade en spaning om att vi har aldrig tidigare ifrågasatt så många affärsidéer och varor, produkter som nu. Nej, det förstår jag inte alls. Kan du förklara? Ja, men jag tyckte det var ett intressant resonemang. Alltså han menar att man liksom ifrågasätter om det överhuvudtaget liksom kan den här produkten finnas kvar om 5 år? Alltså det existensberättigandet för olika produkter på grund av till exempel AI eller vad det nu kan vara. Eller att det kommer någon kinesisk innovation. Ja, väldigt intressant tycker jag. Jag tyckte också det. Det är lite en av Nobelpristagarna i ekonomi. Fransmannen, vad han nu heter, har ju lite av den idén, alltså det är lite det här med kreativ förstörelse och att allting och risken för att saker och ting blir obsoleta. Men det här är ju superintressant spaning. Och sen har vi motreaktioner på något sätt. Husqvarna fick ju ett ryck uppåt efter att EU började diskutera att man på något sätt ska liksom sanktionera eller försöka stoppa alla billiga kinesiska rivaler som är statsfinansierade och fuskiga. För det här är ett jätteproblem för Husqvarna. Det är ett jätteproblem för stålindustrin också. Och SSAB gillar att EU lägger extra tullar och liksom stoppnivåer på kinesiskt stål. Så det är en intressant reflektion. Vi blir krossade av AI, vi blir krossade av kineserna
och man tar inte längre för givet att allting ska finnas. Jag tycker det är väl ett nyttigt perspektiv att ha. Ja, det är liksom essensen av Gabriel Mellqvist. Ja, det blir väl ingen lycklig av i och för sig. Vet du vad en tiltrator är? Nej. Ja, jag läste på efn.se en artikel som vår vän Ossian Gran i Östersund skrev om, han hade intervjuat Encons vd och då fanns det någonting i... Ja, tiltrotator. Herre, men det vet väl alla vad det är. Jag läste det på tåget igår kväll på vägen hit till Göteborg. Ja. Jag tänkte bara, alltså, jag säger tiltrotator. Vad är det för någonting? Ja, men det för ni som tittar så viftar jag nu på handleden. Det är handleden för en grävskopa eller grävmaskinens arm. Jag förstår att det är helt genialt. Ja, det är helt genialt. För istället för att bara åka ner så kan du svänga den och göra mycket mer manuellt arbete eller avancerat arbete. Och kan du uttala detta ord igen? Tiltrotator. Tiltrotator? Den tiltar och roterar. Okay, så inte tiltrotator, tiltrotator. Ja, den tiltar, ja. Om man känner sig osäker då kan man ju alltid säga saker lite snabbt med stängd mun. Och sen bara gå vidare. Tiltrotatorn kommer att finnas kvar om 5 år. Den kommer att göra att det behövs lite färre byggjobbare eftersom den kan göra mera avancerade grejer från grävmaskinens bekväma cockpit. En annan grej, om vi oroar oss över sakers levnadslängd, det är ju faktiskt intressant med tanke på Nvidia, för man har ju, Michael Burry ifrågasätter ju hur länge de här sakerna lever och hur länge bolagen bokför. Alltså, de här processorerna borde skrivas av snabbare, säger Michael Burry. Intressant spaning. Colette Kress som är finanschef på Nvidia, jag lyssnade faktiskt på callet i natt, det är därför jag ser lite trött ut. Du ser väldigt pigg och fin ut. Hon påpekar att de här chipsen, GPU-erna, liksom lever längre och att GPU som vi skeppade för 6 år sedan används fortfarande till fullo idag. Så hon försöker liksom mota den oron i grind. Vad är en GPU? Ja, det är väl en General Processing Unit, antar jag. Gud vad du kan mycket. Fantastiskt. Jag måste kolla det bara. Men det är någon form av chips liksom. Fast det är ju också, du kan dels mumla saker, sen kan du säga saker väldigt självsäkert, väldigt snabbt. Då kommer ju ingen att... Nej, men jag försökte ju avslöja din bluff, men du lyckades ju väldigt väl. Och det var fel, det är Graphics Processing Unit. Okej, men är det samma sak som ett chip? Men du köpte det, det är viktigt att du köpte det. Ja, jag tycker vi håller fast vid den första definitionen. Jag var på Pandox hotellmarknadsdag. Ja, och Scandic Hotel var ner 10% i veckan. Jag satt bredvid han Ringnäs som ju är styrelseordförande i Pandox och den som sålde sen dagen efter hälften av sina Scandic-aktier, tror jag det var. Otroligt. Jaha, berätta mer. Ja, men Pandox är ju återigen, det är ju en vän till podden. Fantastiskt intressant. Varje år har de en marknadsdag, en kapitalmarknadsdag kan man väl kalla det, där de bjuder in alla sina intressenter. Och de har ju väldigt många intressenter. De teamar ju upp med alla de här olika hotellbolagen. För Pandox äger ju fastigheterna. De äger ju 200 hotell. Ja, det vet ju alla. Ja, det vet ju alla. Och det är ju Liano som har gästat podden som rattar detta förträffligt. Och så bjuder de in alla sina intressenter och det kan vara allt från här, till exempel när jag sitter på Radisson Hotel. Nu tror jag inte de äger just detta hotell, för jag tror att det är Erik Selin som äger själva fastigheten. Men de äger ju massor med hotell som rattas i sin tur då av till exempel Scandic eller Radisson eller vad det nu kan vara. Och jag tycker det är ett ganska fascinerande bolag av olika skäl. Ett skäl är ju att de har hundar som sina viktiga rådgivare. Hundar? Ja. Du har inte varit inne på deras styrelserum? Nej, det här får du berätta mer om. Spännande. de har massor med bilder på sina corporate dogs. Som liksom, och det springer runt massor med hundar på kontoret. På ett väldigt sympatiskt sätt. Det gillar ju du. Aktiedagen har inte varit med på länge. Nej, det var jättelänge sedan. Nej, inte bortglömd. Men vi ska gräva...
aktiedagen ska tillbaka. Jag tror man ska köpa Storytel på Spotify-dippen. Spotify kom in med ljudböcker, Storytel backade på det. Jag är inte säker på att det går att liksom mangla över en fast förankrad konkurrent eller fast förankrad spelare på ljudboksmarknaden. Vad tror du som lyssnar mycket? Jag lyssnar inte så mycket, men jag läser mycket. Och det får jag ju inte via Spotify, utan jag är en mycket nöjd kund hos Storytel för att jag laddar ned böcker. Gör inte du det? Nej, jag läser nästan bara rapporter tyvärr. Och när jag läser böcker så vill jag läsa dem fysiskt. Men jag fick Jonas Tillanders bok, han har skrivit en självbiografi om Spotify, skickad till mig. Och den ser jag fram emot att läsa. För att Storytel är en spännande berättelse. Det får man verkligen säga. Oavsett hur det går. Ja. En annan grej då, förutom hur länge saker håller och hur länge saker överlever, så har vi blivit mer medvetna om hur saker ska betalas. Intellego var ju ett sånt exempel, ett skräckexempel. Nvidia har vi ju den här finansieringsvurmen som nu skapat oro, att man cirkulär finansierar köpen. Och också Saab och JAS är ett föremål för diskussion och ifrågasättande efter att Ukraina beslutat sig för att köpa jättemånga flygplan och ingen vet hur de ska betalas. Vi på EFN frågade ju faktiskt statsministern om det här. Jag tänkte vi ska titta på ett litet klipp. Ja, helt säker kan man inte vara förrän det finns ett avtal och det finns en finansiering. Och vi har ju inte dolt en sekund att den stora frågan här, det är inte deras vilja att köpa, det är inte vår vilja att sälja, det är inte Saabs förmåga att producera. Allt detta är relativt praktiska saker, utan det handlar ju om den långsiktiga finansieringen av hela det ukrainska försvaret. Det återstår alltså att se hur den här orden ska se ut och hur den läggs och hur det blir. Och det är väl kanske nyttigt i vår tid nu, Henrik, efter flera år av hås, att vi faktiskt börjar fråga oss om man verkligen kan få betalt för saker och ting. Ja, kanske det. Men det man måste säga är ju att regeringen just nu är väldigt ambitiös vad gäller att sälja grejer. Alltså Ebba Busch är i Kanada och kränger grejer och Ulf Kristersson hjälper till med detta. Benjamin Dosa var ju på flygbasen i Cali i Colombia och skrev på JAS-avtalet. Så att, imponerande. Ja, full fart. Svenska regeringen är liksom handelsfrämjare och det är väl jättebra. Jättebra. Gustav Salford, ny vd på Ratos. Vad tycker vi om det? Får jag säga strålande, det är för uttjatat. Jag tycker att det är bra att Ratos byter vd. De har ju försökt möblera om det där bolaget under tidigare ledning väldigt, väldigt länge. Det har inte riktigt lyft. Jättekul med en ny kraft. Jag tycker Gustav Salford åtminstone är pigg i presentationen. Sen har ju Elekta varit ett motutfall. Hans förra jobb var också svårt. Men vi önskar honom lycka till. Det gör vi verkligen. Han är dessutom väldigt trevlig och kommer från Lund. Jag skickade genast ett sms och gratulerade honom och bjöd in honom till Börssurr. Och han kommer gärna när han är lite mer varm i kläderna och pratar med oss både om börsen och om lite Lundaminnen. Susanna Campbell har utsetts till ny ordförande för Kirkby Climate som samlar den danska Lego-familjens klimatinriktade investeringar. Vad önskar vi henne, Henrik? Vi önskar henne all lycka till. Ja, det gör vi. Ja. Ska vi avsluta med, eller har du mycket kvar? Nej. Jag har tänkt på bostadsbyggande. Jag skrev en fråga på Twitter om bostadsbyggande, om det behöver stimuleras i Sverige eller inte. Och det skulle jag inte ha gjort, för det blev en extremt bubblande och levande diskussion. Det märks att det här fortfarande engagerar väldigt många människor. Jag blev till och med uppkallad på, inte ett förhör, men en dragning hos Mikael Gullstrand, en gammal kompis. Han var hedgefondsförvaltare en gång i tiden och han berättade 2 saker för mig som jag ska berätta för dig nu. Den ena var att VIX, alltså skräckindexet på börsen, fick sitt stora genombrott 2008 under finanskrisen. Då körde han en hedgefond och han berättade att man kollade på VIX varje dag. Den var okänd innan, och när VIX var över 20 då var det ganska svårt att göra någonting mycket som trader. Hedgefonderna tyckte det var för rörigt då. Vi pratade om det eftersom VIX i veckan på nytt gått över 20 och spikat upp ganska rejält. Kanske får VIXen som indikator en renässans. Egentligen är det ett ganska svårt begrepp att använda, tycker jag. Det är ju en slags pris på vad det kostar att försäkra sig mot nedgång, om jag förstår. Och den brukar ju gå upp när börsen går ner. Men
kul tycker jag som halvnördig. Inte försäkra sig nedgång, försäkra sig mot rörelser. Mot rörelser, tack. Den andra lärdomen var att för att förbättra bostadsmarknaden i Sverige så behöver vi få gamlingarna att flytta ut ur sina villor. Det har sagts förut, men jag tycker det är intressant. Många äldre människor är rädda för att betala vinstskatt. De bor kvar i stora hus dit småbarnsföräldrar skulle kunna flytta in om rörligheten var större. Mikael Gullstrand driver i någonting som heter... Sa han bittert? Nej, han sa det i egen bok, för han driver ett företag som heter Solhemmet som vill bygga liksom äldreboenden. Trevliga, moderna äldreboenden. Och det han ville komma till var att han ville ha statliga stöd för att bygga. Det har funnits subventioner för att bygga hyresbostäder för äldre. Han vill ha dem för att bygga bostadsrätter också. Men jag tycker det var en intressant tanke. Om du bygger bra bostadsrättsäldreboende så hoppas han att folk ska sälja sina villor, slippa reavinstskatta för de köper bostadsrätter istället. Och bor lyckliga i sina sista år i den här typen av bostadsrättsäldreboende. Spännande tanke. Jag tror att det ligger något i att man behöver öka rörligheten på marknaden och få ut ensamma människor ur villor. De kanske mår bättre tillsammans med andra gamlingar i rätt premisser. Får jag föra tillbaka samtalet till börsen? Ja. Novo Nordisk. Jag hade ju ett börs. Det skulle komma till ett börs. Ja, förlåt. Du kör det. Okej, det sista köret då. Det är nu lyfter ett flygplan bakom dig. Gör det? Ja. Ja, det gör det. Ja. Och det var mitt plan. Jag kommer att tänka på det som vi pratade om bostadsmarknaden på börsen i förra veckan. Och då sa Madeleine Almqvist så här. Vi har länge varit ganska skeptiska till rena bostadsutvecklare egentligen. Och det här har ju då en tydlig koppling till risken i de casen, men framförallt också den betydligt lägre befolkningstillväxten som vi ser här nu, både nu och framöver. Så den kommer ju gå ner betydligt och har redan börjat gå ner, och även om bostadsbyggandet också har minskat betydligt i Sverige så byggs det ändå då för mycket egentligen utifrån den låga befolkningstillväxten. Och den är ju driven dels av ett minskat barnafödande men också av en lägre invandring. Och jag gillade det för att du tog upp vår gamla tråd om frågan om det är bostadsbrist eller inte i Sverige, och hon gillar inte bostadsbyggare. Nu går vi vidare, Henrik, förlåt. Novo Nordisk. Avslutningsvis bara någonting om medias dynamik och börsens idé om vad som är rätt eller fel. Nu får Novo Nordisk kritik för att ägarna tar ansvar. Ja, men ägarna tar ansvar, hela styrelsen avgår, det är ju en enda röra. Ja, men jag tycker bara det är så roligt med den här dynamiken. Liksom att inför extrastämman så har frågorna också hopat sig gällande styrelsens oberoende gentemot den mäktiga ägarstiftelsen. Ja. Men ska styrelsen vara oberoende mot ägaren? Det är ju en bra fråga. Men alltså det är väl helt rimligt att ägarna tar ansvar. Ja. Jag tycker det, sen är det stök och sådär, jag kan inte alla turerna, men jag tycker ändå det är positivt när någon tar ansvar. Ja, det är det, men det är ju negativt när någon yrvaket vaknar upp, rusar in och ger alla sparken. Så att jag är då fortfarande lite skeptisk. Ja. Sista spaningen kommer från Alpine Macro. De säger att man ska skilja på kvaliteten som finns i megatech på Wall Street och de spekulativa fickorna som börjar blekna bort allt mer. Den här liksom oron på marknaden är bra. Det visar att vi har liksom ett hälsosamt ifrågasättande och att det inte är bubbelförutsättningar på börsen just nu. Längre nedgångar på börsen brukar däremot bara hända när vinsterna går ner, och det gör de inte just nu, så därför är det bara att åka. Framförallt eftersom vinsterna ska upp, men de är inte riktigt där nu, för det lät ju lite på dig som att vinsterna är upp, men de ska upp, men de är inte det. Men vi får tycka olika om framåtblickande prognoser. Det har väl ändå varit det återkommande temat. Exakt. Vet du vem som ska upp? För du ska upp med ett sån där så kallat flygmaskin. Jag ska flyga till Storbritanniens huvudstad. Och vad önskar vi våra tittare och lyssnare? Trevlig helg. Och nu tar vi helg. Det gör vi. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.